Här så ska jag titta på jeansstorlekar. En tum motsvarar 2,54 och Om jag har någon som har midjemåttet 74 cm, vilken tumstorlek ska han då välja? Så Det jag gör då är att jag tar 74 cm och så delar jag med hur många centimeter det går på en tum. 2,54. 74 delat med 2,54. Det är ju 29. Vi skriver ungefär 29,13 tum. Sådär. Och nu ska vi skriva något svar. Svar. Han ska välja storleken. Eller storlek. Sådär. Och så sen. Vilken storlek ska han välja? här? Det här tycker jag är en intressant eh, fråga. Det är för att Själva beräkningen kanske inte är så svår, men sen det här hur man avrundar. Där kan man faktiskt komma fram till två stycken svar. Det ena är att man följer de här eh, avrundningsreglerna och ser då om jag avrundar till hela tum. Så står det 29,1 och så sen då står det 29 tum här då i svaret. Så. Så det är ett sätt att svara. Man säger att han ska välja storlek 29 tum. Men! Då är det ju så här att om han faktiskt har ett midjemått på 74 cm. Då kan det ju faktiskt vara så att de här jeansen som är på 29 tum att de är för små. För hans midjemått är ju faktiskt lite större än 29 tum. Det är ju 29,1 tum. Så då ska han skriva 30 tum här svar. Så det ska stå 30 tum där istället för 29. Men då kan man resonera så här att eh, då kan ju jeansen bli för stora. Så eh, han inte, alltså att de blir alldeles för säckiga. Eller beroende på hur nu han vill ha passformen på sina jeans. Så därför ska han ha 29. Men här då så kan man faktiskt tänka sig att man antingen svarar 29 tum här eller 30 tum. Det är på samma sätt som om man har en sån här uppgift. Hur många personer får plats i en båt? Och så Sen räknar man ut att det får plats 8,7 personer. Och så Sen avrundar man till 9 personer. Men då är det ju faktiskt så att vid 9 personer så sjunker båten. Utan är det 8,7 personer som får plats i båten så... Ska man kanske resonera så att nej men eftersom att båten sjunker om det är fler än 8,7 så måste jag välja 8 personer som största. Så det här är en sån här uppgift det är kanske där det finns två stycken olika svarsalternativ då som är godtagbara utifrån hur man resonerar i den här, i den här uppgiften. Då. Så Antingen så skulle jag svara 29 eller 30 Troligen så skulle jag nog svara 29 på den här men jag vet faktiskt inte. Det skulle kunna vara så att jag skrev 30 också beroende på hur jag, hur jag resonerar. Ja, nu ska jag sluta och så sen gå vidare till nästa uppgift.